Tusen tack, Magnus Öström. Dan Berglund. Esbjörn Svensson Trio. Tack. Thank you.
Dan Berglund. Magnus Öström. Vi ska avrunda med en gammal goding för oss i alla fall. Dodge the Dodo. Thank you.
Tack så jättemycket. Magnus Öström, Dan Berglund, Esbjörn Svensson Trio. Tack för att ni har lyssnat. Tack så jättemycket. Orkar ni höra lite mer?